Han vill vara anonym och vill varken synas eller höras, men vi kallar honom Kim. Han är i 20-årsåldern och har jobb och familj. Ändå har drogen Spice blivit en del av hans liv. Jag började röka cannabis när jag var 14 år och sen har jag fortsatt. Lite olika typer av droger. Nu röker jag bara cannabis ibland och då Spice. På en snabbsökning på drogen Spice så hittar man fort sidor i Sverige där det är lagligt att sälja drogen. Det går fort. Om du beställer innan 4 på eftermiddagen så lovar de leverans redan dagen efter. Ja, drogen Spice, där får vi indikationer på att det finns ju folk som får hem via postförsändelser och sånt. Och det kan vara vanliga Svensson, men det tenderar att vara de här äldre missbrukarna som tidigare har hållit på mycket med framförallt cannabis och så. Och om det då är kostnadsgrejer eller något sånt så har de gått över då till Spice. Spice är en så kallad designerdrog och innehåller substanser som liknar cannabis, men som framställs kemiskt. Antalet förgiftningsfall har ökat dramatiskt och drogen misstänks ha orsakat minst ett dödsfall i Sverige under hösten. Då pratar vi strömningar i samhället. Vi kan ju inte prata på individnivå eftersom de har ju väldiga tystnadsplikter. Men de säger att de klienter de har blivit mera sämre utav det helt enkelt. De är mer aggressiva, de är mer borta i största allmänhet på grund av den här övergången till Spice. Kim berättar att han främst började röka Spice för att det är billigt och slipper handla droger av langare. Att man kommer lyckas stoppa Spice, det tror han inte. Jag tror inte att drogen Spice ska stoppa. Ingen drog faktiskt. Redan när en drog förbjuds så kommer det nya. De ligger redan före, speciellt Spice. Och det är så lätt och billigt.